Gubbe! Hej allihopa och välkomna till tidningen Gubbe. Varmt välkomna ska ni vara till en ny video. Ja, hej, hur mår ni? Jag mår bra. Det var bra. Idag tänkte jag göra en sån här 10 saker som stör mig mest. Ja men 10 saker! Jag har gjort 5 såna här, oj vad många. 5 såna här videos har jag gjort innan och det här är då number 6. Ja så det här är nummer 6. Nej men gud! Jo! Ja ni kanske minns de förra. Så här kommer då 10 saker som stör mig mest. Nej va? Jag fattar inte det namnet. Här kommer lite saker som jag stör mig på. Bra! Så det första är när man ska gå och lägga sig och så allt är så här perfekt. Det har varit en lång dag och man bara kommer hem och så bara nej. Fy fan! Allt är helt perfekt. Man ligger, för du vet, ibland ligger man inte skönt. Men de här gångerna så ligger man helt perfekt. Helt perfekt! Och så bara får en muskel ryck. Nej! Jag liksom bultar i huden, så här. Som att det är en jävla alien som vill komma ut. Man bara, vaffa! Eller är det bara mig det händer? Varför blir det så? Hur är det ens möjligt att man kan få värsta rycket när man bara ligger så här och försöker sova? Som att musklerna har en jävla fest när man ska sova. Nej! Nej! 2. Jag kommer ju från Göteborg och där så, alltså ni vet, kex, kakor eller vad fan, alltså. Så jag säger kex och jag har alltid sagt kex i hela mitt liv. Och nu när jag bor här i Stockholm, det är liksom varje gång man säger kex som folk liksom ska påpeka detta. Jag är verkligen sugen på kex idag. Fattar så här bara ta en kex. Vad sa du? Jag sa att jag var sugen på kex choklad. Hello! Det heter faktiskt kex-choklad. Okej, men jag säger sig. Nej! Jo, för att bokstaven E är en mjuk vokal och därför uttalas K i detta fallet som nej! Kela, kemi, köpa, köra, kind, kedja, kex. Käften! Chef. Det är faktiskt ganska sant. Fast det heter fortfarande kex. Nej! Man kan säga båda, alltså att folk... Vem bryr sig? Hur orkar man lägga ner energin? Vad är det med folk nu för tiden? Kolla ordlistan så står det där att man kan säga båda och... Punkt. 3. Ni vet när man har pluggat jättelänge till ett prov, alltså man börjar plugga typ 4 veckor innan provet. Nej, det vet inte jag heller. Fan! Vad är grejen med tiden som är mellan man... Alltså mellan man får veta att det är prov till när provet är. Vad händer med den tiden? För att alltså, okej, så här. Det är typ 3 veckor emellan, alltså man har 3 veckor på sig att plugga. Men det enda man hinner göra på den tiden är att typ bre en macka och sen så är provet helt plötsligt imorgon. Alltså, jag stör mig på folk som luktar äckligt. Alltså vad är grejen? För att alltså det luktar äckligt överallt. Och nu menar jag inte så här, alltså man kan ju lukta lite svett ibland, det gör ju alla. Men alltså det finns folk som luktar så förfärligt fan. Det är helt sjukt, det är helt otroligt. På bussen, på tunnelbanan, på tvärbanan, alltså idag på tvärbanan. Jag satt så här och var på vägen från skolan. Så kommer en man in på tvärbanan, alltså det är som en spårvagn typ. Så känner jag en lukt och så bara men gud vad gott. Men det luktar ju McDonalds här. Och så kollar jag runt så här, bara, vem är det som har McDonalds? Alltså jag måste också, jag vill också ha McDonalds. Men nej, vet ni, det är inte McDonalds som luktar. Utan det är en man som luktar så äckligt att det luktar McDonalds. Yeah! Då blev jag så här äcklad. Alltså, kan du bara lukta gott eller? Hur svårt kan det vara? Det är helt galet. Vänta lite, ska jag få en sak av mig. Här har du... Här, ja. Så, vet du hur man använder de här grejerna eller? Nej, men jag... 5. Folk som går långsamt på stan, alltså nej. Det finns för mycket folk som går för långsamt. Vilka resonang för man om man går i den här takten? Vad är du dum eller? Det går folk bakom så står. Man kan inte gå bakom en långsam person, det funkar inte. Kan man få gå förbi eller vad? 6. Jag hatar vädret just nu. Alltså det är så kallt. Det är så kallt. Varje gång man går till skolan så bara
det här är inte kul. Alltså ingenting är kul när det är så här kallt. 7. Den här ankan från Tom och Jerry, fy fan vad jag hatar den. 8. När man är och shoppar kläder, man ser något assnyggt klädesplagg. Alltså det ser så himla snyggt ut. Sen så går man in i provrummet, man provar det och så bara är det fulaste man någonsin haft på sig. Va? Jag vill inte ha den här tröjan. Alltså den var så fin, den hängde där. Sen så bara provrummet och så bara asfull. Alltså fan. Och det hände typ 9 av 10 gånger jag ska prova något. Så att det kanske, det är därför, alltså det är, jag hatar att hoppa. Jag hatar att shoppa. Det är inte kul, kan vi bara erkänna det? Det är inte kul att hoppa, det är kul. Jag vill inte vara med i shopping. Grejen är att jag kommer inte på fler grejer. Så den här videon blir bara 8 saker jag stör mig på mest. 2 saker till. Jag stör mig på när min mobil tar slut på batteri när den har 40%. Och pitbull. Va? Det var inte ens bara tischigt. Så, det var 10 saker. Jag hoppas ni tyckte det var roligt. Gilla i så fall videon och lämna gärna en kommentar om ni vill det. Käft. Och så hoppas jag att vi... Men också hoppas jag att vi ses någon annan gång. Ha det så bra. Hej då, lille vän! Känner någon igen det där Karlsson-spelet när man skulle gå ut ur godisaffären, så stod det en tant där och bara... Hej då, lille vän! Nej! Hello.